Sådär. Förklara hur jag utan räknare kan beräkna uttryckets värde för x lika med 19. Okej, hur gör vi det här då? Jo, jag visste ju det att det här uttrycket gick att förenkla till x plus 1. Det gjorde jag i den tidigare uppgiften. Och då kan jag ju bara sätta in x-värdet här. Så får jag 19 plus 1. Sådär. Så jag skriver så här. Svar. Eftersom uttrycket går att förenkla till x plus 1 är det enkelt att beräkna värdet. Man ersätter x med 19 och får värdet 19 plus 1 lika med 20. Sådär.